Det är fredag, det är nyhetspanel som ni ser. Eva, Veronica, Hanne, god morgon. God morgon. Vi dröjer väl inte på det här? Utan vi Nej, det tycker jag inte. Vi börjar med besked som faktiskt kom igår, att Lisbeth Palme har gått bort efter en tids sjukdom, 87 år gammal. Mm. Hur minns ni henne? Jag måste säga att jag minns henne som en av dem som var med när Olof Palme blev mördad. Det är framförallt så. Jag har inga andra personliga minnen av henne. Jag har aldrig träffat henne och så. Men däremot så personifierar hon ju det här såret i vår svenska historia. Och med ett mord som inte klarades upp. Och med allt som hände efteråt. Där hon själv ju också var väldigt kritisk till medier och till polisen. Mm. Jag minns henne som, alltså jag har inte heller några egna minnen. Jag har varit på några konferenser vid sidan av, men hon tillhör en helt annan generation. Men en sån som alltid var på lokala partiföreningsmöten i Vällingby kvinnoklubb. När det var första maj så stod hon med Vällingby kvinnoklubb ända tills för några år sedan. Och det tycker jag gillar det. Jag gillar människor som är lokalt aktiva. Och sen är det ju, Lisbeth Palme är ju vid sidan av Astrid Lindgren och några kvinnor framförallt till. En av dem som har lyft den unika synen på barn som vi har i Sverige. Mm. En barnsyn som ju, ja, men är världsunik och riktigt bra. Mm. Barnens väktare har kallats. Mm. Mm. Eva, vad säger du? Jag har träffat henne rätt många gånger men känner henne inte. Men reserverad, blyg, bestämd. Men hon ställde ju väldigt, hon var ju sin familjs totala stöttepelare. Och när då rapportjournalister ville intervjua Olof Palme på stranden i Fårö mitt under semestern, så blev han jätteglad att äntligen få tala politik liksom, mitt i sommaren. Men eftersom han sa, hörni, skynda, göm er, Lisbeth får inte se er, för jag gillar ut. Nej, för henne var viktigt med 4 veckors semester ska vi ha. Ultimatum, en del av hennes ultimatum inför äktenskapet, 4 veckors semester. Mm. Mm. Ja, och det tackade henne för också sen. Mm. Men han ville gärna ta politik på söndag. Var lite. Hörrni, vi ska gå vidare. Vi ska prata om det som händer i politiken. Eller det som kanske inte händer i politiken. Regeringsbildningen. Vad händer? Det står stilla. Nu har Stefan Löfven uppdraget. Men vad säger ni? Hur lång tid kan det här ta egentligen? Eva, vad säger du? Nej, det kan ju rent formellt kan ju ta hur lång tid som helst. Om talmannen inte går till omröstning så kan han ju hålla på oavbrutet. Mm. Jag har svårt att se att det kommer att kunna ta längre än till jul. Men vad jag kan reagera över, de här människorna i riksdagen som är en arbetsplats måste ju samarbeta på ett eller annat sätt, det enda vi vet. Och det vet man ju från sin egen arbetsplats eller från företag som ska gå samman eller sluta avtal eller bara med grannar. Eva, vi får pausa dig en stund för att du har problem med din mikrofon. Inte av andra orsaker. Ja, så vi fixa den och så kopplar vi in istället, Hanne och Veronica. Men jag tror det är klart att det kan ta lång tid. Jag tror inte det behöver göra det. Nu har vi ju gjort den här första rundan. Nu har Stefan Löfven fått uppdraget. Det är inget lätt. Alltså, väljarnas utslag gör det inte lätt för politikerna. Och då måste man ta det ansvaret. Väljarna har sagt sitt. Jag tycker att det logiska, jag tycker och tror att det logiska är att bilda en socialdemokratisk enpartiregering. Jag kan inte se att det finns någonting annat som skulle ha större legitimitet i utslaget som väljarna ger. Men ser du att Löfven kan lyckas i det här läget? Alltså det är ju upp till honom naturligtvis att göra det. Men det kräver ju att andra säger att vi förstår att det här är läget. Det är fortfarande, precis som det har varit ända sedan valnatten, så vilar väldigt mycket av ansvaret på Centerpartiet och Liberalerna att helt enkelt välja vad är värst. Socialdemokraterna eller Sverigedemokraterna? Jag tycker också att det är Socialdemokraterna är ett maktarrogant parti. Jag tycker att det är väldigt intressant det här att Löfven, när han ska sondera terrängen, så säger han nu handlar det om samarbete och vi måste släppa prestigen. Men när han själv blev tillfrågad om han kunde tänka sig att samarbeta med alliansen, så var det ju glöm det och kommer aldrig ske. Så han måste ju också tvingas välja, är alliansen lika illa alternativ som Sverigedemokraterna? Vid sidan om det så tror jag att den här processen handlar om att möra befolkningen. Alltså det är att många av oss gillar ju inte Sverigedemokraterna. Och det är majoriteten av svenskarna som inte gör det. Och jag tror vi har lika svårt att acceptera som politikerna att de har blivit så stora i riksdagen. Och därför så tror jag att vi måste helt enkelt förstå att det är ett allvarligt krisläge innan man överger sina vallöften. För någon måste göra det. Mm.
Men jag tänker också så här, risk, är inte risken att vi hamnar i det här limbot? Att man, om man aldrig tar sitt förslag till kammaren och får en votering, då kan man ju hålla på hur länge som helst. Ja. Ser ni inte risk med det? Och den risken det som är otäckt är att den risken finns ju i 4 år. Alltså både när det gäller att för det första välja statsminister. Men med det parlamentariska läge vi har så finns ju den risken hela tiden. Alltså vid varje sak som en regering gör så kan den riskera att fällas om man inte har en majoritetsregering eller en regering med majoritetsstöd. Och det tror inte jag vi kommer få. Så därför så krävs det ju... Alltså hellre att ta lite tid nu i början och faktiskt försöka hitta en överenskommelse. Och då är det ju precis som Eva, så då måste man ju prata med varandra, annars kommer man ingenstans. Än att riskera att varje proposition riskeras att fällas. Jag tycker också... Nämnde det här med Löfvens, glöm det. Alltså jag häpnar över samtalstonen mellan dessa partiledare som kommer att vara tvungna att samarbeta på ett eller annat sätt. Jag häpnar över att på en arbetsplats så hälsar man inte på Sverigedemokraterna. Det är någonting som katten har släppt in. Och då vet att de är tvungna att möta dem i någon form av överenskommelse så småningom. Jag häpnar över att Kristersson går ut på Facebook och liksom berättar saker innan han har underrättat sina kompisar att han ska gå ut på Facebook och berätta saker. Jag häpnar över att Björklund sen står och skvallrar om att det här just har skett inför offentligheten. Och det vet man ju från alla mänskliga relationer. Har man inte tillit och har man inte tro att man behandlar varandra schysst så kommer det inte att bli några avtal hur nära liggande man än ligger i faktiska synpunkter. Jag tror att svenska folket gillar när Bildt hör av sig till Gudrun Schyman när hon har alkoholproblem eller när han hör av sig till Annie Lööf när hennes parti är revolt. Man gillar när folk är snälla och man gillar inte när våra ledare är taskiga. Och jag tror att en del av det här handlar ju också om att signalera internt. Jag tror att Ulf Kristersson var tvungen att signalera internt. Han har ju ett uppdrag att köra ända in i kaklet. Och jag tror också att Björklund har ett också signalerar internt. Så att jag tror mycket av det här handlar om att... Dels handlar det ju om att vad de kan säga, vad de är bakbundna av sin riksdagsgrupp att säga och vad de är tvungna att framföra. Och sen med tanke på de spänningar som finns inom Moderaterna, där det är så... upplever jag som har varit på de här Sverigemötena och varit runt att där för många moderater så är ju inte Sverigedemokraterna ett rött skynke. Inte därför att alla är egentligen rasister utan därför att de prioriterar andra frågor. Mm. Och, för jag pratade med några Sverigedemokrater när jag sa så här att vad säger ni om att för flera år sedan här, men vad säger ni om att möjligen närma sig Sverigedemokraterna? Ja, nej, men det måste ju bli så. Det är så det ser ut nu. Ja, så ja, ni kan ju närma er Socialdemokraterna också. Men herregud, det är ju som Svenskt Näringsliv och LO skulle gå ihop. Alltså, det var där skiljelinjen låg. Och, så att jag tror att mycket av det här är... Det är markeringar åt alla håll. Och det handlar om för de här partiledarna att kunna liksom fortsätta att leda det här partiet. Ja. Och just nu så ligger ju bollen hos Stefan Löfven. På måndag ska han halvtidsrapportera till talman Andreas Norlén. Vi får se hur det går, helt enkelt. Fortsättning följer. Vi tänkte gå till en helt annan grej just nu, en lokal snackis. Ja, precis. Det handlar om en skola i Skellefteå där två barn på skolan är veganer. Och skolan vägrar då att servera vegankost. Så mamman till att de här barnen får ta med sig matlåda till skolan. Mm. Ska skolorna vara skyldiga att servera? Jag bara säga, i det här inslaget som jag såg och jag läste på SVT Nyheter, där säger den här mamman att hon i princip inte kan arbeta. Hon måste ta med matlådorna till skolan. Och då bara funderar på, men varför kan inte barnen ta med matlådorna? Och varför måste inte hon arbeta? Jag tycker det har gått för långt när det gäller det här med kosten och med önskekost och minus allt. Och att man hävdar att man är laktosintolerant fast man inte är det. Men just vegetarisk och vegansk kost, det tycker jag är någonting som är bra för både vår planet och för människan och... Och jag förstår, och jag kan tycka att det är... Men ska det gå för allergiker till exempel? Nej, men det ska vara... Jag tycker att det är jämställt med allergi, religion och alltså en övertygelse om att djuren ska ha det bra. Det så skolan är fel? Ja, det tycker jag i det här fallet. Men sen så tycker jag att det är jättebra att de stramar upp med det här med laktos och gluten. Nej, men du måste ju vara konsekvent. Du kan ju liksom inte välja. Ska man också servera mat för man inte gillar någon speciellt typ av mat? Det ska man inte. Skolmaten är en fantastisk välfärdsinrättning som är ganska dyr. Man kan begära av skolan att de ska se till att det finns ris och potatis och morötter och två rätter.
Och sen får man välja. Så får man plocka det som är gott och det som man absolut inte kan äta. Ja, men då får man ta med sig matlåda till skolan. Fast det är ju just för att det är en fantastisk välfärdsinrättning och rätt mycket pengar som vi lägger på det, som vi har möjligheten att göra någonting bättre. Att servera näringsriktig kost som är bra för alla vore ju... Alltså det logiska, tycker jag, vore ju att alla serverade vegetariskt. Att det var grunden. Och sen så finns det några som behöver veganskt och några som har... För att vi vet att kött är en av de saker vid sidan av bostäder och trafik som påverkar miljön mest. Varför ska vi inte använda en stor välfärdsinrättning till att bidra till att minska klimatpåverkan? Och jag tycker, Eva, du är inte konsekvent. Om du säger så här, om man som vegan inte ska kunna välja bort kött, ska muslimer inte kunna välja bort fläsk eller judar? Vegan handlar inte bara om att välja bort kött, utan allting som har med laktos. Jag vet det, men alltså, om du pratar om principer... Jag vill att skolan ska tillhandahålla inte sniglar eller grisöron, utan en mainstream mat som man kan välja och plocka samman. Men är det så att man inte gillar någonting, då får man låta bli. Ja, men är det så att man är muslim eller jude, ska man plocka bort då? Ska du ha 14 kockar på varje mat? Nej, men ha konsekvent då, Eva. Om du väljer att ha vegetarisk kost i alla, då får man en bra proteinkälla, även om man plockar bort köttet. Det hjälper inte om du är vegan om du har vegetarisk kost. Men vegan får ju vara tillvalet då. Sen finns det de som är jättekänsliga mot det. Det finns inga barn. Laktosintolerans finns inte bland barn. Men det är viktigt. Vi ska hinna med ett ämne till. Ni får fortsätta sen. Vi ska prata om Saudiarabien och den försvunna journalisten Jamal Khashoggi som försvann, som sagt, som många tror är mördad. Och det pekar ju på att det här kanske är saudiska regimen som ligger bakom. Hur har ni följt den här historien i veckan? Med spänning och med förskräckelse och med de här pikanta detaljerna. Och det här är ju stor politik också, därför att av många skäl, men det handlar ju också om ekonomi och så. Men jag tycker att det är intressant nu att se att många finansministrar bojkottar det här mötet som ska hållas i Riyadh. Men sen får vi väl se vad det är. Det brukar ju ändå alltid vara så att money talks på något sätt. Men vi får se. USAs finansminister har bland annat sagt att nu åker jag inte. Nej, och även Frankrike och Holland så. Det är ju bra, men det är ju lätt att göra de symbolhandlingarna. Det betyder ju inte att världen kommer behandla Saudiarabien på något annat sätt än vad man har gjort tidigare, tror jag. Alltså det är ju naturligtvis totalt katastrof om det nu är som det har skett och som ju allting pekar på. Men Saudi money talks, det är ju, alltså Saudiarabien har ju en särställning i världen i att få vara en sån hård för diktatur. Det är intressant att fundera på varför. Mm. Varför sker detta? Kushner som är svärson till Trump och den som är ansvarig för att skapa hela den amerikanska mellanösternpolitiken är bästis med bin Salman, alltså kronprinsen av Saudi. Jag tror att kronprinsen av Saudi 1 har blivit fartblind. Han tror att vad han än gör så kommer att klara sig. Jag tror också att det finns interna spänningar i saudiska kungahuset, där bin Salman lagt beslag på alla beslutsposter. Normalt brukar kusiner och bröder och andra få komma till. Och han måste, när det då kommer en som faktiskt är också inifrån kungahuset, för det var Khashoggi, när han i amerikansk press dessutom berättar om kronprinsens missförhållande, då ger han legitimitet till alla de interna oppositionsröster som finns inom det saudiska kungahuset som potentiellt kan hota kronprinsen. Så att för kronprinsen var det otroligt viktigt att få tyst på Khashoggi för att få frid och sin klara Och än så länge position. Vet vi inte exakt om kopplingarna till om det tillhör bin Salman, men vi återkommer i ämnet helt enkelt. Tack panelen! Tack. Trevlig fredag! Nu ser ni att det blev för kort tid. Ja, som alltid. Du borde förlänga på play eller någonting.